Okej, ett till skämt. Nej! Jo. Vad hände med frukostflingan som glömdes bort? Han dog. Mm. Nej! Jo. Vad kan det här vara för material? Sten. Vad fan var det där? Inget. Det står: öppna dörren med handtaget. Tryck på med käppen. Ja, men det är väl klart. Vad fan tror du? Använd kraften. Hör! Hej, detta! Det måste ju vara låst. Det sänds just nu att kasta sten i vattnet. Jag tänkte äta den där. Jag önskar jag hade magrutor som få. Men du, vad heter melon på engelska? Mellan. Men, dörrjävel. In i hålet. Nu är det konstigt. Jag var så jävla mobbad i 5-6an. Och nu dyrkar ni mig. Speciellt du, Frodo. Angriferstige! Va? Vilken härlig dag! Här går vi på ett led! Aj! Sam, för helvete! Tyst! Ja, ja! Jag känner absolut ingenting. Var fan är vi? Vi fortsätter. Arsle! Äntligen uppe. Jag har ingen aning om var fan vi är. Fan. You are the bad Han är arg! Din bror. Ja, Har han med sig någon tobak, bror din? jag vet inte, men kanske. Jag måste röka. Nu. Jag vet inte vad som händer med mig. Ena stunden vill jag ha tobak. Och andra är jag röksugen. Just nu är jag jävligt röksugen. Jag skulle kunna döda för tobak. Döda dig. Jag kan inte se på dig när du pratar så här. Ge mig din tobak nu. Jag behöver din tobak. Jag trodde vi var vänner. Du är väl min vän? Du är precis som alla andra. Som de i 5-6an. De satt där och rökte cigaretter. Medan jag fick pimparna.
Jag tror jag kommer kräkas. Vilken hemsk historia. Ja, det är väl klart. Jag var helt utan tobak. Nej du. Så här blir jag när jag inte får tobak. Wow, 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 wow. Oh. Nu går vi. Skönt att röka. Killar, jag har tänkt börja snusa. Nej, skojar bara. Det blir man ju beroende av. Kom nu, jag är snäll, lukten av tobak här nere.